Varmt välkomna till det här Folk och Försvar seminariet med rubriken Kampen om östra Medelhavet. Mitt namn är Zebulon Kalander. Jag är säkerhetspolitisk programansvarig hos Folk och Försvar och jag kommer att moderera det här seminariet. Östra Medelhavet har hamnat väldigt högt upp på den internationella dagordningen den senaste tiden. Katalysatorn för det här har varit den maritima dispyten mellan Grekland och Turkiet som har eskalerat till den grad att det har spekulerats om de två NATO-allierade staterna kan hamna i en konflikt med varandra. Turkiets agerande har fördömts av många EU-länder, bland annat Frankrike och den franske presidenten Emmanuel Macron. Men frågan om Grekland och Turkiet är inte det enda komplexa problemet eller konflikten i östra Medelhavet. Vi har också exempelvis den olösta Cypernfrågan. Vi har Rysslands ökade militära närvaro i regionen allt sedan interventionen i Syrien 2015. Vi har ett fortsatt instabilt Libyen. Vi har ett Turkiet som gör allt större maktpolitiska anspråk i utrikespolitiken. Och vi har ett USA som man kan säga så lämnat efter sig ett säkerhetspolitiskt vakuum i och med att man har minskat sin närvaro i östra Medelhavet. Och det här är då väldigt värt att lyfta, anser vi, på Folk och Försvar. I Sverige brukar man kanske betrakta östra Medelhavet som något av ett perifert område. Men det är väl ett misstag eftersom att det i säkerhetspolitiska termer kan betraktas som ett av våra närområden. Och därför är det viktigt att vi följer händelseförloppen där och att vi försöker forma dem i en positiv riktning för mer fred och säkerhet. Och det kan vi göra genom EU-samarbetet men även också andra internationella forum och kontakter. Och det är därför som vi har arrangerat det här seminariet idag för att djupdyka i de här frågorna. Och vi kommer försöka få svar på frågor såsom vad är det som är drivkrafterna bakom det upptrappade läget i östra Medelhavet? Vad kan vi förvänta oss framöver? Och hur påverkar skeenden i östra Medelhavet Sveriges säkerhetspolitiska intressen? Och för att göra det här så har vi en eminent samling talare. Vi har Bitte Hammargren som är en Turkiet- och Mellanöstern-analytiker och som är senior associerad medarbetare vid Utrikespolitiska institutet. Vi har Martin Krag som är chef för Rysslands och Eurasienprogrammet vid Utrikespolitiska institutet. Och slutligen har vi också Mikael Sahlin som är Sveriges för detta ambassadör till Turkiet och som är en ledamot av Kungliga krigsvetenskapsakademin. Och de kommer ge oss ett antal olika perspektiv, det turkiska, det ryska och det eurotransatlantiska perspektiven på utvecklingen i östra Medelhavet. Och så kan man ge oss en bättre kontext för att förstå vad som pågår där. Och det kommer börja med att talarna får ge var sitt anförande och så kommer vi att avrunda med en diskussions- och frågestund. Och med det avhandlat så vill jag lämna över ordet till vår första talare som är Bitte Hammargren. Varsågod Bitte. Tack Zebulon. Ja, östra Medelhavet har ju som du säger flera parallella krishärdar som Cypern, Syrien, Libanon och Libyen. Och mycket hänger ihop och Turkiet är en aktör på flera fronter. Och i denna region går ju Turkiet på kollisionskurs med åtminstone tre andra europeiska NATO-länder. Liksom med det Förenade Arabemiraten som är Turkiets nya stora rival i Mellanöstern. Jag ska försöka hålla mig till just vad är drivkrafterna bakom det upptrappade läget. Med några snabba penseldrag innan mina medpanelister kan fördjupa bilden av EU-Turkiet och Turkiet gentemot Ryssland, kanske även Kaukasien nu, respektive Turkiet och USA efter Bidens seger. Råolja och gas är ju de råvaror som det handlas mest av i världen och kampen i östra Medelhavet handlar väldigt mycket om detta, om de fossila bränslena och om energikorridorerna. Därför är det givet att Europa intresserar sig för östra Medelhavet som, där man ju upptäckt enorma gasfält på vatten som tillhör Israel, Cypern, Egypten och sannolikt även den palestinska myndigheten. Det talas om fynd på ofattbara 3,5 biljoner kubikmeter. För att förstå det får man lägga till 12 nollor efter trean.
Turkiet som inte har några gaskällor i östra Medelhavet och som inte erkänner Cyperns grekcypriotiska regering, som är den internationellt erkända, har trappat upp och skickat örlogsfartyg som backat upp ett turkiskt forskningsfartyg, vilket har sökt efter naturgas i vatten som tillhör Cypern enligt EUs ministerråd. Turkiet har hotat med militära medel om de anser att deras intressen skulle vara hotade. Den militära eskorten av forskningsfartyget Orochrey som vi ser här ledde till en mindre kollision mellan grekiska och turkiska krigsfartyg i augusti. Och det visar ju hur nära dessa två NATO-länder har varit en öppen konflikt. Det fick Frankrike att trappa upp i östra Medelhavet genom att skicka hangarfartyget Charles de Gaulle och skicka Rafale-plan för att backa upp Cypern och Grekland. Medan Förenade Arabemiraterna skickat stridsflygplan till östra Kreta. EUs ministerråd kallar Turkiets upptrappning för illegal men har inte infört några sanktioner ännu. Om det härsknade läget mellan Turkiet och EU, om de olika linjerna inom EU, så hoppas jag att Mikael kommer in på det senare. Men dagens turkiska utrikespolitik kallas ju ofta för neo-osmansk, men det förklarar inte hela bilden, menar jag. Ett återkommande drag hos president Erdogan är hans tvära kast. Han ger sig in i säkerhetspolitiska äventyr för att försöka minska skadan av tidigare. Han har gjort många fotombyten genom åren, till exempel när det gäller Cypern, Ryssland, Syrien och kurdfrågan. Han är en islamist som på senare tid har gjort gemensam sak med sekulära turkiska ultranationalister, vilka en gång var hans svurna fiender. Hans tidigare samarbetspartner, de turkislamiska gülenisterna, har däremot ställts för skampålen och är terroriststämplade. Utrensade är också en stor del av de väst- och NATO-vänliga krafterna i Turkiets säkerhetspolitiska etablissemang, det som kallas djupa staten. Turkiet har som en av få stater i världen inte skrivit på FNs havsrättskonvention. Under det skärpta läget i östra Medelhavet så har man lanserat, har Erdogan ställt sig bakom en doktrin kallad Blå Medelhavet, Mavi Vatan på turkiska. Den lanserades för snart 15 år sedan av en ultranationalistisk amiral. Utifrån denna doktrin gör Turkiet anspråk på territorialvatten som motsvarar halva landytan, inklusive vatten kring Greklands östliga övärld. Regeringen i Grekland hävdar å sin sida att Grekland har rätt till vatten runt sina öar, inklusive det lilla Kastelorizo som ligger bara 2 kilometer från det turkiska fastlandet, medan det ligger 570 kilometer från det grekiska. Grannländernas gasfynd har fått Erdogan att spela på turkiskt missnöje över landets havsvattengränser. Det går tillbaka till Lausanne-freden från 1923 när republiken Turkiet bildades på ruinerna av Osmanska riket. Och trots att Turkiet har Medelhavets längst sammanhängande kust fick Grekland med sin övärld mycket större vatten. Det turkiska missnöjet råkar sammanfalla med att Erdogan har behov av att förminska minnet av Atatürk inför republikens 100-årsjubileum 2023. Och inrikespolitiskt är Erdogan trängd av en dalande ekonomi och covid-krisen. Men han är numera allierad med turknationalister eller ultranationalister i MHP. Och när han spelar på ett nationalistiskt missnöje kan han mobilisera bredare stöd. Han siktar av allt att döma på att splittra ett annat ett sekulärt turknationalistiskt parti, İYİ-parti, inför nästa val. Denna kamp om energikällor och energikorridor har skärpt konflikterna i östra Medelhavet och de utspelar sig i hög grad på vattnen. Det gäller kontroll över djuphamnar, flottbaser, pipelines, luftrum och farleder, ofta längs gasens och oljans transportleder. Kina kontrollerar flera hamnar i Medelhavet. Ryssland har sin flottbas i Syrien och på väg att skaffa sig en andra i Röda havet i Sudan. Turkiet har byggt ut militärbas i Katar och Somalia och har leasat en gammal osmansk hamn i Sudan på 99 år.
Och landets stora rival i Mellanöstern, Förenade Arabemiraten, anlägger pärlband av baser längs oljans och gasens transportleder upp till Libyen. Efter explosionen i Beiruts hamn i augusti så konkurrerar nu Kina, Frankrike och Turkiet om att bygga upp Libanons största hamn nära gasfälten. Och samtidigt har det då bildats en antiturkisk front i Medelhavet med tre EU-stater, Cypern, Grekland och Frankrike, samt Förenade Arabemiraten, Egypten och Israel. I Turkiet hade skapat en inställning av att landet befinner sig under någon sorts belägring omringat av fientligt sinnade stater. Till saken hör ju också att Turkiet har förlorat vänner i rask takt, i skarp kontrast till den stolta doktrin som lanserades 2009, kallad noll problem med grannländerna. Turkiet är rikt på mycket, men inte på just energikällor. Man har visserligen hittat naturgas i Svarta havet, men dessa fynd kan inte matcha det som finns i östra Medelhavet och som ju ägs av Turkiets motståndare. Istället är Turkiet beroende av främst rysk gas. Turkiet har samtidigt sedan länge siktat på att bli en energikorridor till EU från flera länder som Azerbaijan, Turkmenistan, Iran. Det skulle öka Turkiets strategiska betydelse och samtidigt, om det inträffade, minska landets beroende av rysk gas. Men Turkiets intentioner har bromsats på många sätt och för snart 2 år sedan bildades vad som kallas East Med Gas Forum. Det har liknats vid ett medelhavs-OPEC för gas och utesluter både Libanon och Turkiet. Samarbetet omfattar Grekland, Cypern, Israel, Egypten, Italien, Jordanien och den palestinska myndigheten. Frankrike vill också vara med i den här klubben som vill dra en pipeline till Europas energimarknader. Det har väckt onda andar i Turkiet. Landets djupa inblandning i Libyen kan delvis ses som ett motdrag till detta gasforum i Medelhavet. I Egeiska havet mellan Grekland och Turkiet så finns det 2400 öar, de flesta grekiska, men också farleder som är viktiga för Turkiets ekonomi och säkerhet. Turkiet vägrar låta obebodda grekiska skär som ligger nära det egna fastlandet få betydelse för gränsen till havs. Grekland hävdar sin rätt att utsträcka sitt territorialvatten till 12 sjömil, men från Erdogan heter det att de kommer att förstå att Turkiet har den politiska, ekonomiska och militära styrkan att driva upp omoraliska kartor och dokument. Den här bilden som är tagen från en halvö på den grekiska sidan i Egeiska havet visar hur nära den grekiska övärlden, för långt där borta vid horisonten där solen går ner, ligger då Lesbos. Skulle Grekland utvidga sitt territorialvatten i Egeiska havet så hävdar Turkiets utrikesminister Çavuşoğlu att det vore ett casus belli, alltså rätt att göra en krigsförklaring. Egeiska kan då vara paradisiskt som vi ser här, men dessa vatten är verkligen fyllda av säkerhetspolitiska spänningar. Plus ibland flyktingar som tas över med gummibåtar till Lesbos i bakgrunden. När det sen gäller det delade Cypern så backar Ankara upp den självutropade turkcypriotiska republiken på norra Cypern som bara erkänns av Turkiet. Samtidigt bestrider Ankara den grekcypriotiska regeringens rätt att aktionera ut gasfält med argumentet att Nikosia inte företräder turkcyprioternas intressen. Och på norra Cypern så finns ju som alla vet turkisk militär sedan 1974. En gång dit sända för att förhindra att Aten skulle annektera Cypern. På Cyperns nordsida finns också fastlandsturkar, alltså bosättare som är inflyttade till den turkcypriotiska utbrytarstaten. Men folkopinionen på norra Cypern är delad. Förloraren i höstens presidentval, Akinci, vill se att återförenat Cypern inom ramen för en federation. Och intressant nog så var även president Erdogan en gång vän av en federal lösning. År 2004 så tog han som EU-vänlig och då ny premiärminister strid mot den turkiska militären och mot turknationalisterna genom att stödja den fredsplan som FNs Kofi Annan la fram.
Men Erdogan kände sig förrådd när EU tog in Cypern som medlem, trots att den grekcypriotiska sidan röstade emot Annanplanen och turkcyprioterna för. Det skapade en tagg, en misstro mot EUs huvudstäder som bara har växt sig djupare. Och höstens vinnare i presidentvalet på norra Cypern är sin tattar som vi ser här till vänster, en nationalist och vän till Erdogan. De förordar nu båda en permanent delning av ön. Turkiets president kallar det för en tvåstatslösning. På bilden ser ni hur han under ett omstritt besök på norra Cypern, han nyligen dök upp i ingenmansland i Varosha. Cyperns regering förklarade i en protest att Erdogans besök strider mot FN-resolutioner. Men till Cyperns förra president Vassilios säger att vi måste erkänna att enda vägen framåt är en uppgörelse med Turkiet. En lösning av Cypernfrågan skulle alla tjäna på, säger han. Men det fönstret håller på att stängas. Jag tror Mikael kan prata mer om detta. Samtidigt bör man komma ihåg att oppositionen på nordsidan misstror Erdogan lika djupt som oppositionen i Turkiet. För presidentmakten i Turkiet följer samma regelbok som många andra auktoritära stater. Först kvävdes pressfriheten, sen gav man på sig ett oberoende rättsväsende och därefter har politiker och företrädare för civilsamhället som går Erdogans intressen emot blivit fängslade i stor skala. Så över till det oljerika Libyen, och vi har en bild på detta också. Genom att teckna ett kontroversiellt bilateralt avtal till havs mellan den av FN erkända regeringen i Tripoli så har Turkiet försökt lägga sig som ett lås mot EUs intresse av att importera gas från östra Medelhavet. Turkiets militära insats på Tripoli-regeringens sida, bland annat med hjälp av legosoldater, har hindrat krigsherren Khalifa Haftar att från öster inta den libyska huvudstaden. På hans sida finns andra legosoldater samt militär uppbackning från Ryssland, Egypten och Förenade Arabemiraten, medan Frankrike har gett honom politiskt stöd, alltså Haftar. Så Libyen har utvecklats till ett nytt Syrien på tröskeln till EU. Bland legosoldaterna på båda sidor slåss bland annat syrier. EUs huvudstäder är inte överens om Libyen-politiken. Tyskland går in för en dialog och medling, vilket har skapat en strimma av hopp med ett avtal om eldupphör och planer på val nästa år. Men frågan är förstås om det kan hålla. Och en knäckfråga är om Turkiet och andra länder som bryter mot FNs vapenembargo, däribland Förenade Arabemiraten, kommer att respektera det. Grekland, som fördömer det maritima avtalet mellan Tripoli och Ankara, som fördömer det som illegalt, har som motdrag tecknat ett maritimt avtal med Egypten. Så ni ser på bilden här hur dessa olika avtal korsar varandra. Så den gordiska knuten mellan de här två NATO-länderna, Grekland och Turkiet, blir allt svårare att lösa. Det finns också farhågor för att några EU-stater som håller garden uppe mot Turkiet kan komma att bryta den gemensamma EU-linjen i Syrienfrågan genom att återuppta kontakter med Assad-regimen i Damaskus i syfte att straffa Turkiet för dess upptrappning i östra Medelhavet. Och det här visar ju hur motsättningarna i östra Medelhavet flätas samman allt mer. Och apropå frågan om hur de gordiska knutarna kan lösas. En idé från tankesmedjor är att låta Turkiet få en gren av den pipeline som kan länka naturgas i östra Medelhavet till Europas energimarknader. Det måste finnas medel att göra det utan att backa från internationell rätt eller från Turkiets åtagande när det gäller mänskliga rättigheter. Alltså att respektera domar i Europadomstolen för att släppa viktiga personer som filantropen Osman Kavala eller den förre partiledaren Selahattin Demirtas. Påtryckningsmedel saknas ju inte för Turkiets ekonomi behöver kapital från väst. Innan jag avslutar och lämnar över till Martin, några snabba ord om Putin och Erdogan.
trots deras många möten och trots Turkiets förvärv av det ryska luftvärnsprogrammet S-400 så är det många geopolitiska frågor som skiljer Ankara och Moskva åt. Det gäller Syrien, Libyen, Svarta havet, Armenien bland annat. Och Ryssland är Turkiets gamla arvfiende, men i en fråga har ju Putin och Erdogan en samsyn, sitt motstånd mot en liberal världsordning. Så att utestänga Turkiet från östra Medelhavets energikorridor riskerar att driva Ankara ännu mer i armarna på Ryssland. Och i Ankara finns samtidigt ett säkerhetsetablissemang som framförallt misstror väst och NATO. Och det har blivit ännu starkare efter alla utrensningar av provästliga och gulenistiska officerare. Tack. Tack så mycket, Bitte. Och med de orden så vill jag lämna över till Martin som då kommer erbjuda, eller som kommer ge oss det ryska perspektivet på Östra Medelhavet. Så Martin, orden är ditt. Tack. Ordet är ditt. Absolut. Det finns många dimensioner och Bitte har ju nämnt några av dem. Historiskt sett så var ju Östra Medelhavet alltid en viktig intressesfär för Ryssland. Det var en gång i tiden ryska anspråk på Bosporen och inflytande i Jerusalem som 1853 ledde till Krimkriget som ju slutade med att brittiska och franska fartyg förstörde den ryska hamnen vid Krim. Det fortsatte med 1877 års krig mellan Ryssland och Turkiet och sen i första världskriget liknande intressekonflikt som sen slutade med att båda imperierna kollapsade och där Turkiet, eller ottomanska imperiet, blev dagens Turkiet och det gamla Tsar-Ryssland blev dåtidens Sovjetunionen. Och under kalla kriget så balanserade ju Turkiet sina relationer mellan väst och det innebar att Sovjetunionen ibland blev en logisk motpart. Turkiet blev ju en NATO-medlem 52, men med invasionen av Cypern 1974 som vi hörde mycket om här så följde ju ett amerikanskt vapenembargo och ett turkiskt närmande till Sovjetunionen. Som i sin tur svängde igen med Sovjetunionens invasion av Afghanistan 1979 och som ju återigen bekräftade hur den här ambivalenta rollen Turkiet har haft också i NATO historiskt. Och den här gamla rysk-turkiska konfliktytan den kom ju upp till ytan igen då med Syrien-interventionen. Kriget hade ju pågått några år och Ryssland hade hela tiden stöttat Bashar al-Assad, men när man gick in 2015 militärt i den syriska teatern så blev ju konflikten mellan Ryssland och Turkiet väldigt tydlig och det slutade ju med i hösten redan där en turkisk nedskjutning av rysk stridsflygplan som följdes av massiva ryska sanktioner mot Turkiet. Och det dröjde ju nästan ett år innan dessa relationer då återigen hade normaliserats. Och anledningen till att Ryssland och Turkiet, eller Erdogan och Putin närmare bestämt, har kunnat hitta varandra igen beror ju på, precis som Bitte var inne på, det faktum att länderna är autokratier. Det är två ledare som kan hitta så att säga, kompromisser i ett hav av egentligen ganska hårda meningsskiljaktigheter. Och det gör man genom att hitta en del gemensamma nämnare som naturgas, rysk kärnkraftexport, vapenexport. Till exempel då, som gör att man ändå kan hitta någon typ av varaktig modus vivendi då. Men det är ju hela tiden en svag relation som inte bottnar i någon större gemenskap plus då hågkomster av historiska konflikter, hågkomster som kan aktiveras i propagandasyften. Och det har vi sett under Syrien vid ett par tillfällen och vi har sett senast här nu under hösten i konflikten mellan Armenien och Azerbaijan över Nagorno-Karabach där Turkiet då har stöttat aseriska sidan och Ryssland har tvingats förhålla sig ganska passivt under den här konflikten.
Rysslands vidare intressen i östra Medelhavet, de går ju tillbaka som sagt historiskt, och många av de här relationerna som finns idag mellan Moskva och staterna i den här regionen, de etablerades ju under kalla kriget. Och Syrien är ju som sagt det tydligaste exemplet på det, där relationerna går tillbaka till 1957, i synnerhet Hafez al-Assad, sedan al-Assads makttillträde 1971. Den nuvarande ledarens fader. Då har jag också Jugoslavien, som ju aldrig egentligen var en sovjetisk allierad under kalla kriget, och där konflikten med Tito var bestående. Man räknade inte Jugoslavien, som trots att det var en kommuniststat, som egentligen en allierad på något sätt. Och det här är ju därför också Ryssland har bara egentligen konstaterat att länder som Montenegro och Nordmakedonien kommer att integrera sig närmare med väst, bland annat NATO. Men man kan ju säga att Putin drog en linje i sanden då med Syrien. Och det finns ju ett antal motiv till detta. Det ena är ju rent militärt. För ryska militära ambitioner är numera globala. Man vill kunna möta USA och NATO globalt, och för detta behöver du hamnar. Och Rysslands enda medelhavshamn då, den ligger i Tartus då, en flottbas i Syrien. Och en annan viktig anledning är ju då politisk, vilket är att visa västvärlden att Ryssland kommer stå emot, som en motvikt mot det man då kallar väststödda regimskiften eller färgrevolutioner, som vi har sett i Libyen 2011 och i Syrien då, där man menar att väst har försökt störta Bashar al-Assad då, som är en legitim ledare enligt det ryska synsättet. Och en tredje faktor som ju har ett visst fog för sig, även om den då är lite mer komplicerad än vad saken kan verka, det är ju oron för radikal islamism. Ryssland har en historia av terrordåd på sitt eget territorium och en egen konflikt med Tjetjenien. Och du har också Afghanistan och den relationen som alltid har varit ett problem för Ryssland. Och med Syrien så ville man då också, i alla fall som ett delmål då, skada möjligheterna för inhemska ryska islamister att organisera sig politiskt. På längre sikt så handlar ju det ryska engagemanget egentligen om en slags större geopolitisk ambition, och inte minst i den kontext av konfrontation som vi har mellan Ryssland och väst sedan i alla fall mer än ett årtionde tillbaka. Och det handlar om att Ryssland vill bli betraktat som en stormakt, och att Ryssland vill vara en aktör som inte kan negligeras. Och det är alldeles oavsett om det gäller Nordkorea eller Libyen eller Syrien. En annan viktig aspekt att ha i åtanke är att Ryssland är kanske den enda stormakten som har förhållandevis stabila relationer med nästan samtliga länder i regionen. Och det inkluderar ju då både Israel, Libanon, men också Iran, Egypten och Libyen då. Och det här är just som jag nämnde, den här förmågan att balansera olika intressen mot varandra på ett sätt där Ryssland ändå hela tiden kan vara en relevant, intressant aktör. Plus att Ryssland har en förmåga att använda diplomatiska påtryckningsmedel, och inte enbart militära, utan det är en kombination av diplomati, ekonomi och militära förmågor. Och slutligen då, att det handlar egentligen i slutändan inte om en flottbas i Syrien eller om en naturgasfält norr om Libyen för ryska intressen. De har tillräckligt med militära och naturresurser på sitt eget territorium. Utan det handlar just om ett erkännande att Ryssland är en stormakt och Medelhavet är en central region för ett land som vill projicera sin makt globalt. Så jag stannar där. Tack. Tack så mycket för de orden, Martin. Och med det så lämnar jag över till vår sista talare, som är Mikael Sahlin. Mikael, varsågod. Tack.
Det som har sagt så här långt så bra, och tack Bitte för jättefina kartor som har hjälpt oss alla att komma ihåg hur den viktiga geografin på något sätt styr och leder oss. Jag kommer att tänka på Richard Holbrooke, och det gör jag av två skäl. Det ena var när han var den huvudsakliga amerikanske medlaren i Cypernfrågan i ett visst skede, så sa han berömt en gång att imorgon ska jag träffa Denktash, det var turk-cypriotledaren på den tiden. Och i övermorgon ska jag träffa Klerides, motsvarande grek. And then I'm going to see a psychiatrist, sa han den gången. Och jag tycker det är ett ljuvligt citat som jag har citerat många gånger. Men jag minns också Holbrooke från min tid i Ankara, när det höll på att gå alldeles på tok i de här östra medelhavsfrågorna, Lausanne-fortsättningsfrågorna. Bitte nämnde ju att det är Lausanne-fredens märkliga gränsdragning som ligger bakom mycket av det här. Och att gränserna ser ut som de gör beror ju på att det var ett grekiskt-turkiskt krig på den tiden efter första världskriget, som innebar att Atatürks styrkor till sist drev ut grekiska styrkor, men också civilbefolkningen som flydde ut på öarna. Därefter frystes kriget. Därför ser det ut så här. Och därav all missämja kring de här sakerna. Men på min tid i Ankara så var det två små holmar där det fanns tre eller fyra stycken jätter på den ena och ett eller två får på den andra, ungefär så, väldigt nära den turkiska kusten dock. Och till följd av en vansinnig misskötsel av diplomatin under Tansu Çiller's tid som premiärminister så höll det på att bli öppet krig mellan Grekland och Turkiet om dessa öar till följd av utvecklingar som man inte förmådde hejda. Och då var det Holbrooke som ägnade dag och natt under någon vecka, det här var 1996, någonting sånt, för att till sist avvärja den hotande katastrofen. Jag säger det här eftersom ett av mina två teman nu när jag har fått ordet är faktorn USA-politik och faktorn amerikanskt tillbakadragande från regionen. På den tid jag talar om nu så var det uppenbart att det var USA, det har varit gällt länge till, som var den drivande kraften sine qua non för någon form av västinspirerad stabilitet i det här området. I konkurrens med Ryssland, som Martin säger, ja visst, men dock. Nu har vi haft några år med tydligt amerikanskt tillbakadragande i Trump-regim. Men nu i dagarna så pratar vi om att Biden har vunnit back to normal, som det stod på en berömd skylt i London en gång i tiden efter Falklandskriget. Och Antony Blinken har idag nämnts som utrikesminister och Michel Fournier nämns imorgon, tror jag, som försvarsminister. Om det nu blir hon, vi får se. Men i alla fall, det betyder att det är ett gäng som är på plats med Biden och Harris som kommer att försöka reparera diverse skador som har uppstått under Trump-åren till följd bland annat av ett ogenomtänkt och oplanerat amerikanskt tillbakadragande som då märks på olika sätt. Det har märkts för Turkiet, bitar vi inne på det, genom en egendomlig ambivalens mellan amerikansk politik i stort och en Trump-Erdogan-politik. Det påminner lite grann om Trump-Putin i Ryssland, att det finns en specialkanal där som i Turkiet-fallet har inneburit att USA inte har gått hårt fram i nästan några få undantag disputfrågor som har funnits mellan USA och Turkiet under senaste år. Fängslanden av pastorer och andra amerikanska medborgare, halkbankhistorien, det finns en mängd saker, förutom den här S-400-frågan som fortfarande är någonstans olöst, och jag misstänker, och jag ska komma till varför strax, att det är möjligtvis så att Erdogan nu funderar på om hans relation till Ryssland skulle tåla att trots allt ta tillbaka ett steg tillbaka i den frågan för att komma sams med och få en bra start med Team Biden. Det får vi se. Men väldigt mycket handlar ju nu i Turkiet, såväl som i många andra länder, förstås alla andra länder, att det handlar om att försöka anpassa sig till den framväxande realiteten, att nu åtminstone 4 år till så kommer det vara USA lett av ett team som för mer klassisk amerikansk säkerhetspolitik. Och å andra sidan har vi EU och EU-länderna som har sitt toppmöte på rådsnivå nu den 10 december. Och inför detta toppmöte så har det förekommit ett samråd både med avgående Trump-administrationen. Pompeo har ju varit ute och rest bland annat till Paris och till Istanbul, men inte till Ankara.
Och utrikesministrarna i Tyskland och Frankrike har, skrivit en gemensam artikel och samrått även med Pompeo om att nu handlar det om att läget i Turkiet och om, beträffande Turkiet är sånt att nu måste samrådet mellan EU, viktiga EU-länder och USA angående hanteringen av Turkiet vässas, har det sagts, på ett sätt som känns lite annorlunda jämfört med den Trump-vänliga hållningen gentemot Erdogans Turkiet över de här åren. Det där tillsammans med en ytterligare fördjupad ekonomisk kris i Turkiet, jag tror att Bitte nämnde det också, har då, och utvecklingarna på Cypern också, har då lett till att Turkiet nu uppenbarligen, Turkiets ledning uppenbarligen känner behov av att äntligen så att säga ta ett steg tillbaka. Man har ju annars kommit i konflikt eller kollisionskurs med väst i både i Libyen och i Syrien och Irak och i Nagorno-Karabach och i östra Medelhavet. Och så det är väldigt mycket på den kanten eller det, i det fatet så att säga. Men det som har hänt i Turkiet är alltså att sedan liran här om veckan gick upp så att det var värt bara 8 lira för $1 jämfört med 3 bara för 2-3 år sedan. Alltså en katastrofal utveckling när det gäller lirans värde och därmed Turkiets korporativa skuldsättning. I förening då med att Biden är på väg in och EU-länderna snart samlas till ett toppmöte, och inför det toppmöte så har det pratats mycket, främst i fransk regi, om behovet av att sätta hårt mot hårt gentemot det expansiva Turkiet som alltså har uppträtt militärt i alla dessa länder, inklusive det här sjöområdet. Och det som verkar vara fallet, Erdogan har alltså avskedat sin riksbankschef och hans svärson Al-Bayrak, som länge var väldigt mäktig klantillhörig ekonomi- och finansminister, har lämnat själv, och det anses då i turkisk diskussion vara ett tecken på både eventuell missämja mellan olika krafter inom Erdogan-regimen, mellan de olika krafter som Bitte nämnde, och ledningen under Erdogan. Så att det är uppenbart nu, om man ser på det och man ser att Erdogan pratar nu, det har gjort många gånger förut också, och det har ändrats många gånger, om behovet av inte bara ekonomiska reformer utan även sociopolitiska reformer av olika slag. Det är uppenbarligen så att han känner nu att nu måste man hantera en situation, för att så här går det inte längre. Och det har då viss bäring också på Cypernfrågan. Holbrooke behövde gå till en psykiatriker och många har efter honom behövt samma sak. Och i Kranz-Montana i Schweiz var det förhandlingar som tycktes vara väldigt nära att lyckas bara för ett par år sedan. Jag trodde inte på det för min del, därför att det hela tiden är suveränitetsfrågan det avgörande, och det har man aldrig kommit åt. Att turkarna begär full likställdhet mot grekerna på ön, och det, just det vill grekerna absolut inte vara med om. Och så är det då den turkiska militära närvaron, 30 000 man på ön, som dessutom präglar klimatet. Vad jag vill säga med det här är att just nu råder det, tycker jag, ett väldigt intressant skede i det här området. Det har handlat mycket, sakfrågemässigt har det handlat mycket om de här gränsfrågorna. Det här fartyget som Bitte pratade om, Orus Reis, med en ottomansk historisk glorifiering i själva namnet. Och suveränitetsfrågorna där de båda sidorna har betett sig, och med båda sidor menar jag egentligen då Turkiet gentemot alla andra faktiskt, för att Turkiet har väldigt få allierade numera. Det skulle vara då Azerbajdzjan, men inte ens Azerbajdzjan har ju erkänt norra Cypern så som endast Turkiet har gjort. Så det finns en turkisk ensamhetssyndrom i allt det här som är väldigt givande, eller präglande för situationen.
Så jag skulle förutsäga nu att det som kommer hända är en svår omgång inom EU att avgöra, ska man sätta hårt mot hårt eller kommer Erdogan möjligen att bjussa fru Merkel som inte, helst inte vill gå sanktionslinjen, de hårda tagen mot Turkiet, genom att göra någon form av synlig eftergift nu närmaste dagarna, idag eller imorgon eller i övermorgon eller sådär. Det händer ju saker hela tiden. För att undvika att Frankrike får igenom, Frankrike och Grekland och Cypern får igenom sina krav på sanktioner som de har drivit länge därför att de så är så övertygade, och särskilt Frankrike då, om behovet av att sätta hårt mot hårt. Och då handlar det inte bara om östra Medelhavet, utan då handlar det även om Libyen och om Nagorno-Karabach och om Syrien. Det är ju så att fransk politisk kultur innebär sympatier som är politiskt viktig för ena sidan i det libyska kriget, därför att man är mot muslimska brödraskapet. Man har pro-armenska sympatier och man har pro-kurdiska sympatier i fransk politisk kultur. Så det är inte så konstigt kanske att Frankrike är en lead inom EU för en pådrivande roll, medan Tyskland med sina intressen i migrationsfrågan och ekonomifrågan är också som EU-ordförandeland är tillbakahållande. Vi får se hur det innebär, vad det innebär nu inför toppmötet, men det kommer att avgöras, tror jag, också i någon form av dialog mellan både utgående och tillträdande amerikansk administration. För det är uppenbart nu att även Trump-administrationen tycker att man har gått Turkiet till mötes för mycket, för länge, och har skärpt tonen på olika sätt. Så, Sebulon, jag slutar där med att säga att det är ett virvar av mönster, men man kommer att se väldigt mycket substanshändelser närmaste veckor, tror jag. Väldigt spännande. Tack så mycket, Mikael. Och nu går vi över till då vår diskussions- och frågestund. Jag vill börja med att fråga dig, Mikael. En organisation för säkerhet i Europa som vi inte har diskuterat än så länge är OSSE, där Sverige innehar ordförandeskapet nästa år. Vilken roll bör OSSE spela när det kommer till att främja säkerhet och fred i östra Medelhavet? Alltså, jag tror, utgående från vad jag själv vet, själv har erfarit och vad jag har hört från de som håller på med förberedelserna, att det finns en dov pessimism som gäller frågan om just vad OSSE skulle kunna åstadkomma, till exempel då i Nagorno-Karabach. Det är väl det vi tänker på i första hand, antar jag, i så fall. Det var ju aktuellt på 90-talet att i första hand Minskgruppen då, som är relaterad till OSSE, vara den aktör som om någon skulle sända fredsbevarande styrkor. Och det stod alltid då i konkurrens med ryska idéer om rysk trupp och sådär. Så att man kan säga att historiskt sett så har ryssarna fått den närvaro i området som de kanske, Martin, har eftersträvat under längre tid. Problemet för oss kommer ju att vara det att om inte Ryssland och USA är i grunden intresserat av att driva det arbetet på ett så att säga konstruktivt sätt, riktat mot resultat, och det i sin tur tror jag är kopplat till vad händer med startförhandlingarna, dess förlängning eller inte på kärnvapenområdet. Så det finns många kopplingar så också. Så att det kommer inte att vara lätt för det svenska ordförandeskapet att mera än försöka hålla oss samlat, så att säga. Men att få det till en vass organisation som tillför säkerhet som annars inte skulle finnas, jag är rädd att det blir väldigt svårt. Nu är det så att det finns ju kvar fortfarande ett legitimitetsproblem som då innebär att det är ju faktiskt Minskgruppen och dess samlade ordförandeskap med USA, Frankrike och Ryssland som förväntas ha ledningen i det där, och utan involvering av dessa tre så uppnår inte heller Putin det mått av legitimitet som behövs för en varaktig lösning, och då kan man inte heller hantera den turkiska framklivningen i det området. Så att jag säger som Obama sa om Saudiarabien en gång, it's complicated. Det är mycket som är det, håller på att säga. Ja. Bitte, en fråga till dig. Du var inne på några av drivkrafterna för president Erdogan själv när det kommer till turkisk utrikespolitik och hur det sammanspelar med hans syn på utvecklingen av turkisk inrikespolitik. Kan du prata lite mer om det och exempelvis relationen till
till Atatürk och hur Erdogan vill omdana det turkiska samhället? Ja, han har ju lanserat begreppet det nya Turkiet, Yeni Türkiye, som ska är hans som slogan inför 100-årsjubileet. För det handlar ju också om att han vill ju göra sig till en större ledare än Atatürk och överglänsa honom. Men samtidigt så har han ju då hela tiden tvingats tillbaka nu till att spela med i det turknationalistiska spelet. Faktiskt en väldigt skarp kontrast till det var när han tillträdde som premiärminister 2003. Då gjorde han ju sina första resor till EUs huvudstäder. Han var väldigt EU-vänlig för han behövde EUs stöd för att kunna hålla militären stången och få in militären i barackerna. Det där har han ju lyckats med successivt, bland annat genom utrensningarna efter då det misslyckade kuppförsöket 2016. Samtidigt så går han i armkrok då med det turknationalistiska eller ultranationalistiska MHP. Och det är ju många som menar i Turkiet, jag var där senast i oktober, som menar att det MHP driver väldigt mycket av utrikespolitiken som Erdogan står för. Och allt det här gör ju att Erdogan hela tiden måste söka taktiska allierade varje steg. Det är därför han gör så många olika tvära kast hela tiden. Det turkislamiska Gülen-rörelsen är ute ur leket och istället går han i armkrok med ultranationalisterna. Han måste nu manövrera runt för att förhålla sig till en ny administration i USA. Allt det där gör att Turkiets utrikes- och säkerhetspolitik är ju påverkbar också i och med att den är så taktiskt betingad. Det kommer vi nog också se någonting när det gäller Syrien och kurdfrågan. Biden vill ju naturligtvis stärka den transatlantiska länken. Det finns också starka intressen i USA att man får inte förråda de allierade som behövdes i kampen mot IS, det vill säga de syrisk-kurdiska grupperingarna. Jag tror också att Erdogan är orolig för vad han uppfattar som en mer pro-grekisk attityd från Joe Bidens sida. Och en fråga till Martin. Du var inne på Rysslands då ageranden i regionen. Och jag är lite nyfiken på om du kan utveckla kring de olika verktygen som Ryssland har för att styra utvecklingen och försöka nyttja som påtryckningsmedel. Om du har någonting att tillägga om det. Nej, det finns inte så oerhört mycket att tillägga. Den ryska verktygslådan är begränsad. Man har inte en ekonomisk modell att erbjuda olika regioner eller länder som exempelvis Kina eller väst skulle ha. Utan vad som finns är ju vissa, vad ska jag säga, dels den politiska trovärdighet som Ryssland har hos många stater i och med att man har visat lojalitet med en tidigare etablerad klientstat Syrien. Det har stärkt Rysslands prestige och ställning som samarbetspartner. I övrigt så vad Ryssland har är ju framförallt då naturgas och vapenexport och i viss mån kärnkraft som man har som en del av sin så att säga, integrerade diplomatiska verktygslåda. Men det är ju långt ifrån alla länder som egentligen har något överdrivet beroende av de här ryska tillgångarna. Så ofta handlar ju det mer om en övergripande så att säga, ekvation där Ryssland kan sälja vapen för att länder vill stärka sina bilaterala relationer med Ryssland än att det skulle finnas några genuina behov. Och det är ju så vi ser att Ryssland trots allt också kan uppnå viss framgång. Vi ska inte så att säga avskriva den ryska utrikespolitiken, men den har ju vissa begränsningar. Som stannar där då i det tillgångar Ryssland har. Tack så mycket. Jag vill också säga att ni som följer det här seminariet live har möjlighet att skicka in frågor i Q&A-funktionen. Så det är bara att skriva på där.
Mikael, en till fråga till dig och sen om de övriga talarna vill fylla i efter hans svar. Biden-administrationen tillträdde den 20 januari. Vad tror du, hur tror du att de kommer approchera östra Medelhavet på ett annat sätt än Trump-administrationen? Och det kanske är värt att då tillägga hur Trump-administrationen, vad som har kännetecknat deras medelhavspolitik de senaste 4 åren. Mm. Jag tänkte också säga till Martin att lite spännande tycker jag i historiskt och geopolitiskt perspektiv är det här med Montreux-deklarationen 1936 och det här med att Turkiet faktiskt sitter på någonting väldigt viktigt för rysk maktprojicering, för NATOs möjligheter att och så vidare, men också för grekiskt tonnage passage som är en väldigt stor del av den samlade. Så att just den där faktorn, vad kan man tänkas hitta på? Nu tänker ju Erdogan bygga en ny kanal, säger han, till våldsamt efter våldsamma protester i Istanbul för att det har miljökonsekvenser och så vidare. Men man ser att de här även rent geografiska sakerna är väldigt viktiga. Jag tror så här, Sebulan, att det som Tim Biden måste göra för att göra sitt bidrag till någon form av ny deal med regimen Erdogan så länge den sitter kvar. Det är ju en slags fråga också. Och förutsatt att även Turkiets sida är beredd att göra några motprestationer. Men det finns ju ett batteri av dels har vi S-400-frågan som sagt, som jag tror säkert att Biden-teamet kommer att driva med samma så att säga, konsekvens som någonsin Trump-sidan har gjort. Och om det är så att Turkiet ändå, mot vad jag sa förut, det jag sa att kanske så finns det någon slags kompromissak mellan en trängd Erdogan och en tillträdande Biden. Det vet jag inte, men annars så är det, förblir det en stötesten som också blir väldigt mödosam för NATOs ledning faktiskt. Eftersom det har att göra med Turkiet som är väldigt viktig medlemsland i NATO, där man dessutom har full vetomakt till skillnad mot i EU, där EU:s tappar ju medlarkapacitet genom att man måste ju stödja sina medlemmar som är Grekland och Cypern. Men vi har det där pärlbandet med sanktionsresolutioner som har fastnat i USA på grund av Trumps medvetna, personligt hållna motstånd. Och jag har svårt att se att en Biden av samma skäl och med samma energi skulle fortsätta att bromsa dem, och då är det fråga om bipartisan, alltså båda partierna som har ställt sig bakom både sanktioner vad gäller det här med S-400 som är en betydande sak, men även det här som jag nämnde med den här bankhistorien med en turkisk bank som medverkade i att kringgå sanktionerna mot Iran den gången, ytterligare saker. Så att jag har svårt att se att inte Biden måste fullfölja det. Han har inget eget skäl att bromsa det som Trump hade. Och om det sker, då är det för turkisk ekonomi lite grann av droppen. Särskilt om det sen är samkört med EU-sanktioner. Och då försöker ju på det sättet samlade väst att få Erdogan att backa. Ta bort det där fartyget som åker omkring kring den här lilla ön. Visa god vilja. Visa att du är öppen. För utan det så är inte grekerna intresserade av att sitta ner och prata. Det sker ju nu i Bryssel, i NATO-högkvarteret, att det sker samtal. Men det har ingen politisk vikt. Så att det är därför jag säger att det kommer nog att bli ganska dramatiskt framöver. Därför att det är så mycket på spel. Därför att faktorn Biden kommer att innebära ett, tror jag, snäpp större sympati för Turkiets motståndsparter, så att säga, i området. Till exempel kurderna, till exempel armenierna, för att nu ta det. Och dessutom så måste man nog fullfölja de sanktioner som blott har bromsats. Och då är det för en turkisk ekonomi och därmed för regimen en väldigt dramatisk sak. Det försöker nu Erdogan att förhindra genom att göra gester. Andra varnar, tro inte på Erdogan nu, för han brukar inte vara seriös med sånt där, och han måste säga det här nu. Vi får se. Så ungefär.
Vill någon annan talare tillägga någonting till just den punkten? Ja, kan vi säga någonting om de rysk-amerikanska relationerna som ju många, där många för 4 år sedan trodde att det skulle ske väldigt dramatiska förändringar eventuellt under Trump. Men faktum är att vi har sett en väldigt hög grad av stabilitet och vad ska jag säga, förutsägbarhet inom citattecken i de här relationerna. Obama gick till val på att normalisera med en reset sina relationer med Ryssland. Dessförinnan hade George W. Bush försökt samma sak. Och Trump gjorde samma sak på sitt mer, vad ska vi kalla det, anakronistiska sätt. Men i alla fall, i samtliga fall så slutade det med att USA faktiskt förstärkte sina sanktioner mot Ryssland och att relationerna hela tiden förblev negativt stabila. Och Biden har ju inte indikerat någon kursomläggning, utan tvärtom. Och vi har nu är ju en uppenbar, så att säga, konsensus mellan Vita huset och kongressen som ju inte fanns under Trump i den här frågan, där den amerikanska och Rysslands politiken säkerligen kommer ligga still. Det betyder inte att det inte kan ske vissa framsteg inom till exempel nedrustning och vapenkontroll, men att det skulle ske någon, så att säga, upptidning av internationella relationerna är väldigt svårt att se. Jag tror också att den här frågan inför toppmötet nu i EU med Turkiet och Frankrike som motpoler kommer också visa ganska mycket hur övriga EU ser på de franska ambitionerna att få ledarskapet i EU då, också med Brexit, när Frankrike blir den enda kvarvarande kärnvapennationen inom EU. Samtidigt så tycker jag att man i östra Medelhavet uppfattar att Frankrike har spelat över sin hand lite grann då Macron försökte göra sig till den stora hjälten som skulle reformera Libanon. Där har han ju gått på pumpen. Han har inte lyckats med sina, kan man säga, stormaktsambitioner där. Så att det blir ett intressant spel inom EU när det gäller om det är det högaktiga Frankrike eller mer diplomatins Tyskland som får överhanden i frågan om Turkiet. Det är ju intressant med det här artikeln som utrikesministrarna Tyskland och Frankrike skrev häromdagen och de kontakter de har haft med Pompeo, så att det sker försök till sammanjämkande av någonting som inte säkert blir positivt för Turkiet. Mm. Och en fråga som jag vill ställa till alla er tre, det är om vi kan definiera tydligare, vad är Sveriges säkerhetspolitiska intressen i östra Medelhavet och vad har Sverige för verktyg för att påverka säkerheten i regionen genom internationella kontakter, genom olika resurser etc. Är det någon som vill nappa på den frågan? Jag kan nappa om jag får. Varsågod. Nej, jag hänvisar då till en skrift som jag vet att du har sett som vi har tagit fram i Krigsvetenskapsakademin där vi försöker att borra just i detta. Den heter Engulfed in Flames. Det är ett citat av Borrell när han kände sig som mest betryckt över att det brann både i Libyen och i östra Medelhavet och i Nagorno-Karabach och i Syrien. Pam, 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 överallt så där. Men den tanke vi driver i den studien är att man kan visserligen säga att vårt omedelbara, så att säga, existentiella säkerhetsintresse mer hänför sig till nordeuropeiska förhållanden och relation till Ryssland och så vidare. Men å andra sidan är den globala utvecklingen sådana att Sveriges säkerhetspolitiska öde blir allt mer sammanknippat med det europeiska. Och ska man då försöka få någonting, särskilt när den transatlantiska länken tror jag länge blir oviss, eftersom vi ser nu att Trump kanske återkommer 24 och därmed, så att säga, det är inte back to normal på något varaktigt sätt. Och det kommer då att göra det allt viktigare för Sverige, och regeringen säger faktiskt det också i sin regeringsdeklaration nu och sin försvarsprop, att vi måste satsa det mesta, prioritera att vara en del av det samlade Europas samlade svar på de samlade gemensamma utmaningarna som finns också från söder. Och i detta ligger då att då måste vi också bjussa lite och inte vara främmande för att det kan komma att behöva handla om att bistå Frankrike med fredsbevarande styrkor i Mali. Eller om det nu mot förmodan blir så, någonting kanske. Man måste bjussa för att få någonting, och därmed så är det också ett svenskt intresse att EU kan hantera de här allt tyngre och allt mer komplicerade säkerhetsfrågorna i riktning söder.
Det skulle vara mitt svar. Ja, och vi har tyvärr inte tiden med oss just nu, utan vi har nått till vägs ände för det här seminariet. Jag tycker det har varit väldigt intressant, och jag vill rikta ett stort tack till alla våra talare för att ni har tagit er tiden och delat med er av era kunskaper. Och tack till er också som har följt det här seminariet, antingen live eller i ett senare skede. Kom ihåg att besöka folkochförsvar.se för att se mer information om vår kommande verksamhet. Tack så mycket.